Välkommen till den sjunde delen i samhällskunskapsserien och den tredje delen i den lilla miniserien om riksdagens makt. Och vi kommer att titta lite närmare i det här avsnittet på riksdagens makt att kontrollera regeringen och statsförvaltningen. Vi har två enheter som vi har tittat lite närmare på i tidigare presentationer och framförallt har vi tittat närmare på riksdagen. Och vi har konstaterat att riksdagen är de som har mest makt. Det är där man bestämmer om nya lagar. Och det är också riksdagen som utser ny regering, eller rättare sagt utser ny statsminister och indirekt därmed ny regering. Och det innebär att riksdagen har makten att kontrollera regeringen. Och det sker på flera olika sätt. Vi ska säga några ord här om konstitutionsutskottet alldeles strax. Det är ett sånt där ställe där man i det dagliga arbetet kan kontrollera regeringens arbete. Grunden är alltså att riksdagen ska acceptera regeringen. Vi såg i en tidigare avsnitt att man behöver faktiskt inte ha en enda ja-röst i riksdagen för att bli statsminister. Men man måste bli accepterad av riksdagen. Och har man inte det här förtroendet så kan man i värsta fall bli bortröstad, vilket vi ska se här alldeles strax i en så kallad misstroendeförklaring. Regeringen har ansvar inför riksdagen och det innebär att till exempel ministrar kan komma till riksdagen för att svara på frågor. Det ska vi titta på här alldeles strax. Men jag ska bara säga att det är det här som är grunden för det som kallas för parlamentarismen. Att det är parlamentet som har makten. Att regeringen har ansvar inför parlamentet, alltså riksdagen. Och att riksdagen har kontroll över regeringen. Och parlamentet har kontroll över regeringen. I det dagliga arbetet i riksdagen så kan riksdagsledamöterna ställa frågor till representanter från regeringen, alltså ministrarna. Regeringen består av ministrar. Statsminister, justitieminister, utrikesminister, utbildningsminister och så vidare. Och det här sker flera gånger i veckan. Om man är intresserad så kan man följa de här frågestunderna i riksdagen via deras intern tv. På riksdagen.se så sänds de här frågestunderna precis som mycket annat i riksdagen. Och det brukar vara några regeringsledamöter, alltså några ministrar i taget som kommer till riksdagen för att svara på frågor. Och det kan vara av två olika slag. Det kan vara en muntlig fråga där ministern måste svara direkt muntligt. Eller så kan det vara skriftliga frågor som är förberedda och då har ministern lite tid på sig att också formulera ett skriftligt svar. De skriftliga frågorna kallas för interpellationer. Och det ser man ibland att det är interpellationsdebatt i riksdagen. Men de går alltså att följa på riksdagens hemsida. Vi pratade i avsnittet om lagstiftningsmakten om att det finns 16 stycken utskott i riksdagen plus EU-nämnden. Ett av detta utskott är konstitutionsutskottet. Och konstitution, det är ju alltså samma sak som grundlag. Så att man kan väl säga att det är grundlagsutskottet, om man hårdrar det lite grann. Och
hit kan bland annat ministrar bli kallade. Genom att utskottet kontrollerar regeringen. Man kan bli anmäld till konstitutionsutskottet som minister. Om man ifrågasätter ifrån utskottet att regeringen har följt eller ministern har följt grundlagen. Det anordnas förhör med ministrar. Vi ser ett sådant förhör här. I en tidigare presentation så såg vi andra kammar riksdagen som eller andra kammaren i riksdagen som samlingslokal för det största partiet i riksdagen. Men det är också här som utskottsförhören, konstitutionsutskottsförhören, hålls. De är offentliga och liknar nästan som en domstol. Och de är precis som andra utskott sammansatta utav på samma sätt som riksdagen är sammansatt. Så att för närvarande 2023 så är 5 moderater, 5 socialdemokrater, 2 sverigedemokrater, 1 centerpartist, 1 miljöpartist, 1 liberal, 1 vänsterpartist och 1 kristdemokrat delegater i konstitutionsutskottet. Och de har makten att pricka en minister, alltså tala om att man har gjort fel. Så man kan alltså inte avsätta en minister, det är inte en domstol på det sättet, men man kan tala om att en minister har gjort fel. Och det händer inte så ofta, men det händer emellanåt. Men anledningen till att det inte händer så ofta, det är ju återigen att sammansättningen i utskottet speglar sammansättning i kammaren. Det vill säga att en majoritet här motsvarar en majoritet i kammaren som också då har förtroende för regeringen. Så då blir det inte så ofta att man prickar en minister. Men det händer. Det tyngsta artilleriet då, det är misstroendeförklaring. Och det kan ske mot en enskild minister om minst 175 ledamöter i riksdagen röstar för. Vem som helst kan väcka en misstroendeförklaring. Det här är ju väldigt ovanligt. Skulle det ske ofta så skulle det bli rätt kaotiskt. Men det har det ju varit i riksdagen de senaste åren. Och nu har det ju faktiskt hänt då att riksdagen har avsatt en hel regering. För om ministern man röstar om är statsministern, ja då måste hela regeringen avgå. Annars så röstar man om en enskild minister som inte är statsminister, ja då måste den ministern avgå. Men den 21 juni 2021 så röstade riksdagen bort Stefan Löfven och därmed Stefan Löfvens regering. Så att för första gången i svensk historia så blev det en misstroendeförklaring mot statsministern i riksdagen. Och det speglar ju hur instabilt regeringsunderlaget är med de regeringar som vi får när det är 8 partier i riksdagen. Det är svårt att få majoriteter som är stabila. Så att nu har det skett och där har riksdagen också visat sin ultimata makt, alltså sin makt att avsätta en hel regering. Nu blev det inte nyval utan det blev en ny talmansrunda som gjorde att Socialdemokraterna kunde fortsätta att leda regeringen. Men det kan också så småningom då leda till nyval. Det gjorde det dock inte 2021.
Vad vi ska titta på nästa gång är lite mindre dramatiskt men ändå för landet viktiga saker, nämligen riksdagens makt att bestämma över statens finanser, budgetpropositionen alltså, det som kallas för finansmakten.